Ja, nu har vi sett alltså hur våra flöden påverkar hela samhället runt omkring oss. Ni kommer ihåg hur transparenta vi är nu för tiden. Hela rad 3 vägde sig offentligt utan att det var några problem. Twitterfamiljen har pratat här. Och vi har också pratat om hur politiken förändras som ett led av våra beteenden. Men vad gör egentligen staten med alla våra flöden? Allt som vi sänder ut som de övervakar. Ja, välkommen hit, Mark Klamberg från Stockholms universitet. Och du ska berätta lite mer om detta för oss. Tack. Tack för inbjudan. Jag ska tala framförallt om 2 saker i min presentation. Och det första rör syftet med den här övervakningen. För många förknippar ju avlyssning och övervakning och det som polisen håller på med, att man har ett brott och sen utreder man brottet i efterhand. Men det första jag då kommer konstatera att det finns en trend att man vill skapa någon form av nollvision, det säkra samhället, där man hindrar brott före de uppkommer. Så det är det första jag ska tala om. Det andra jag ska tala om, det är formerna för den här övervakningen. För det finns ju då en bild att övervakning går ut på att det är massa kameror överallt eller att myndigheter läser igenom alla våra mejl efter skumma ord som Al-Qaida-bomb eller så. Det är då fel. Jag ska då försöka förklara hur övervakning, hur jag uppfattar att det fungerar istället. Så om man tittar på uppgiften så kan man läsa följande uppgifter, bland annat för Säkerhetspolisen och FRA. Och det ordet som jag vill lyfta fram när man läser de här författningarna och de här förarbetena, det är då att de har en uppgift att förebygga och avslöja brott. Alltså man ska förhindra brotten innan de uppkommer. Och Försvarets radioanstalt, de ska förebygga då svåra påfrestningar på samhället. Det behöver inte bara vara brott, utan det kan även vara hot från andra länder. Men det handlar om att man ska göra någonting i förväg och inte efter skadan har inträffat. Den här bilden har jag fått från Saab. Och det är inte Saab i Trollhättan som bygger bilar, utan det är Saab, de som bygger stridsflygplan. Och de har ett dotterbolag som heter Civil Security. Och de håller på med övervakning. Och det här är den bilden de använder när de pratar med politiker. När de då ska beskriva varför man ska anlita deras tjänster och köpa deras produkter. Och då är det ju den här grafen är då uppdelad i 3 delar. Nedersta är någon form av normaltillstånd här. Sen högre upp det är när man har en komplex situation. Och ett exempel på det kan vara när man har de här askmolnen från Island. Det lamslog i flygtrafiken. Det var ju inte riktigt en kris, men det skapar ju problem i samhället och samhällskostnader. Och går det riktigt illa, oj, så går det så. Så blir det en kris. Och då kan man ju hantera det här på 3 olika sätt. Då har vi starten på krisen. Vi har en påfrestning på samhället, en samhällskostnad, det vill vi ju undvika. Och ett sätt att förhindra detta är att man får en tidig varning så att man kan göra någonting åt det här hotet eller problemet. Ett annat sätt är att skapa robusthet i ett system. Alltså låt oss säga om man tar tågtrafik och att man vill förhindra skador som orsakas av att tågsystemet skadas. Då kan man ju undvika det genom att ha parallella system, kanske bussar eller flyg. Så det är ett sätt att hantera den här typen av problem på. Ett tredje sätt att hantera kris eller hot mot samhället, det är en reaktion. Alltså om ett brott begås, så antingen kan man ju försöka förhindra det. Eller så kan man efter brottet reagera och gripa den skyldige. Det är ju en reaktion. Och det som då Saab argumenterar för, det är att det här reaktion, vi kan inte nöja oss med att reagera efteråt. Robusthet, det kostar väldigt mycket, utan det är tidig varning vi ska hålla på med. Och då kan man ju välja hur tidigt man vill ingripa så för att då förhindra ett hot. Och desto tidigare man vill ingripa, desto större kostnad är det för att upptäcka hotet. Men det kan man ju få igen genom att undvika den här krisen överhuvudtaget. Och det här är ju samma tanke som polisen och FRA talar om, att ingripa tidigt, förhindra skadan innan den inträffar. Men det kommer med en kostnad. En kostnad bland annat för integritet.
Och så för varje sektor, jag har talat om brottslighet, det kan vara hot, militära hot eller det kan vara infrastruktur. Så för varje sektor så finns det ju en balans mellan de här, hur man ska göra den här avvägningen, om man ska ta tidig varning, robusthet eller reaktion, vad man ska satsa på. Det här är en bild från en film, en populär film, Minority Report med Tom Cruise. Den var baserad på en bok av Philip K. Dick, The Minority Report. Boken är mer läsvärd än filmen, men jag tyckte filmen var ganska bra också. Och den handlar ju då om att man i en ganska nära framtid så har man byggt upp en polis som sysslar med pre-crime. Alltså man ska förhindra brotten innan de uppkommer och stoppa dem. Och den här boken och senare filmen väcker ju då tre frågor. Dels är det risken med en stark militär i fredstid. Det är något som är mer tydligt i boken än i filmen. Den andra frågan är, kan man vara skyldig före brottet begås eller ens är påtänkt? Låt säga att man på något sätt kan upptäcka brottslingarna i framtiden och så griper man dem. Kan man då vara skyldig? Man kanske inte ens har tänkt på att man ska genomföra brottet. Och vilka bevis är tillräckliga? Alltså man kan ha felaktiga utpekanden och falska positiva. Den här filmen Minority Report så blev Tom Cruise då på något sätt felaktigt utpekad som skyldig. Och hur ska vi hantera det? Nu tänkte jag göra en liten historisk tillbakablick. Det här är Panopticon. En modellfängelse skapat av filosofen Bentham på 1700-talet. Och han skulle då konstruera det perfekta fängelset som han kallar Panopticon. Och fångarna skulle då sitta i celler runt omkring den här runda fängelset. Och mitt i fängelset skulle man ha en fångvaktare. Och han skulle då genom, för alla celler var ju då försedda med galler eller någon form av genomskinligt så att fångvaktaren kunde se vad fångarna höll på med. Och syftet med detta var ju att fångarna skulle känna sig bevakade hela tiden och undvika att göra dåliga saker, att de skulle disciplineras helt enkelt. Och den här idén eller den här skissen har senare plockats upp framförallt av sociologerna, bland annat Foucault, som menar att det här fängelset är inte bara för fångar eller för kriminella utan hela samhället är uppbyggt på det här sättet. Att vi är bevakade, att vi disciplineras och att vi då därmed inte gör otyg. Och det behöver inte vara någon som står med en batong utan det räcker med att man bara känner att det finns en risk att någon tittar på en. En vanlig metafor i den här övervakningsdebatten är George Orwells 1984. Och då har man ju den här bilden av teleskärmar där man dels får budskap inpumpat i hemmet men också ett instrument för att övervaka en i hemmet. Och jag menar ju att de här bilderna, Panopticon som Bentham hade och Orwells teleskärmar, de är ju då felaktiga för att beskriva det eventuella övervakningssamhället som växer fram. En annan felaktig bild, jag tog här ett exempel från Sydsvenskan. Det är en bild över hur FRA fungerar och här har man ju då massa meddelanden som strömmar igenom och sen så kollar FRA efter de orden som verkar vara lite konstiga, akryl, vinyl och pryl. De sorteras bort va? Och det som kommer fram till FRA det är de riktigt skumma orden trotyl, alltså sprängämnen och rekyl. Så man har ju media och väldigt många tror jag har uppfattningen att det här är så FRA arbetar, att de liksom letar efter skumma ord. Men det är då fel menar jag. Och det är också något som FRA förnekar att de arbetar på det här sättet. Men hur gör de istället? Det är ju det som är frågan. Och jag menar då att moderna övervakning handlar istället framförallt om i vilka sammanhang, nätverk och flöden som det förekommer. Det är så de arbetar. Och då kommer vi in på den andra delen av den här presentationen. Så det handlar om att vi lämnar ju spår efter oss med allt vi gör i det moderna samhället. Vi skickar e-mail, vi ringer varandra, vi skickar pengar. Och föreställ att man kunde samla alla de här spåren och så tog man det i en stor databas och så samkörde man det. Så skulle man hitta dels vad som skulle vara normal medborgare, man skulle också kunna hitta de som var avvikande, kanske terroristerna.
Och i USA efter den 11 september så satte man igång ett projekt som heter Total Information Awareness, där man skulle bygga ihop alla databaser för att hitta terroristerna så att 11 september inte upprepades. Det här projektet avbröts när politikerna fick reda på det, men vissa journalister som gräver i det menar att det fortsätter i mindre delar. Så det finns en tanke bland vissa av de här övervakningsorganisationerna att man ska samla ihop allt detta och så ska vi leta efter det som är avvikande. Och då kan man hitta människors nätverk. Vilka är våra vänner? Ser det normalt ut eller är det avvikande på något sätt? Och jag tänkte illustrera det med Facebook. Det här är alla mina vänner på Facebook. Och är det någon som använder den här applikationen på Facebook? Räck upp handen i så fall. Den heter Friend Wheel. Och den fungerar så att den drar ett streck mellan alla ens vänner. Och vissa vänner samlas till olika grupperingar för de umgås i samma sammanhang. I samma kluster. Och då när jag tittar närmare, för man kan titta närmare på det här på namn, så kan man upptäcka vad det är för grupper eller kluster det är. Så där hittar jag mina arbetskollegor när jag jobbade i Haag för några år sedan. Jag hittar mina arbetskollegor i Blekinge. Jag hittar mina arbetskollegor på Folk och Försvar. Mina vänner i Lund. Jag träffade en nu i pausen som jag var som journalist på Sydsvenskan. Och mina löparkompisar. Jag brukar springa på helgen. Jag håller på mycket med politik på fritiden. Så Centerpartisterna och Moderaterna hamnar på ett ställe i den här grafen. Jag är själv medlem i Folkpartiet. Så det blir himla många folkpartister. Och det här kan ju verka ganska oskyldigt. Men bland de här folkpartisterna finns det någon som är homosexuella och de hamnar på samma ställe för de umgås lite mer med varandra än vad de umgås med andra folkpartister. Och sen hittar man judarna också, för jag är själv jude. Så då hittar man alla mina judiska vänner. Och om jag vore terrorist så skulle man kunna hitta terroristerna också. Och det här vore ju en dröm för organisationer som försöker förhindra brott och hitta skumma personer om de hade tillgång till hela Facebooks databas. Och sen kunde man söka i denna. Det vore ju en dröm. Eller så kan man skapa en egen databas. Så där har vi då två känsliga grupper kanske. Om vi då ska gå över till mer vad jag sysslar med, lagar och olika konkreta politiska förslag, så har man EUs datalagringsdirektiv. Och det går då ut på att man ska lagra all information om vem man mejlar, vem man ringer hos operatörerna. Man ska tvinga dem att göra det. Man ska då inte lagra vad vi skriver. Och jag ska visa här vad trafikdata är för något så att det blir lättare. Det här är min telefonräkning. Så det här får nog de flesta av er, ni som inte har fast taxa. Så här kan man se vilka jag har ringt. Och då ska man tvinga operatörerna att lagra det här. För det här kan ju senare användas exempelvis av polisen för att ta reda på vilka nätverk och vilka grupper jag förekommer i. Det här är ingenting som polisen kommer att ha tillgång till när det gäller alla. Utan det måste finnas då någon form av misstanke för att de ska få ut det här från teleoperatörerna. Men det är för att man ska hitta vilka sammanhang, vilka grupper, vilka flöden som finns. Även e-post, här har vi vilka e-post jag skickade för en vecka sedan. Det kommer också lagras hos teleoperatören. Då kan man se vilka sammanhang, vilka grupper jag förekommer i. Nästa är då FRA som sysslar med signalspaning. Och det är ju lite svårare att veta vad de håller på med. Men om man läser förarbetena, propositionen till den här lagstiftningen, så beskriver de signalspaning på följande sätt. Det är då att man inhämtar meddelanden och trafikdata. Det är vad jag förklarat tidigare. Man bearbetar det här. Och då står det att man sysslar med något som kallas trafikbearbetning. Det är helt enkelt att man kollar vem som är i kontakt med vem. Kryptoforcering. Ja, det är om någon har krypterat sina meddelanden så kan man i vissa fall bryta igenom det. Och sen kan man läsa meddelandena. Så det FRA sysslar med, det är både läsa meddelanden, men det är ganska begränsat. Utan i mycket högre utsträckning så håller man på med trafikdata. Så SVT Rapport, de hade ett inslag 2 dagar före den här lagstiftningen antogs. Som angav att FRA hade då en databas där man samlade all trafikdata i princip som korsade Sveriges gränser. Så det var inte begränsat terrorister eller ryssar, utan det var ju alla.
Och det var ju så att man i efterhand kan kolla vem är i kontakt med vem, och man kan titta vem som är, man kan avfärda som en liksom normal kommunikation och vem som har lite skum kommunikation. Så här har vi då ett annat utdrag från min telefonräkning. Det här är då, FRA är då bara tillgång till internationell telefoni, så jag har då klippt ut den här delen av min telefonräkning där bara mina internationella samtal. Så det är bara det de får tillgång till. De kan också, de får också mina e-post, kan de lagra information om vem jag har mejlat. Men bara de som korsar Sveriges gränser. Och sen så om de är intresserade av ett enskilt mejl så kan de också läsa mejlet. Det är ett mejl jag har skickat, jag tror inte de är intresserade av det här, jag tror inte de läser det eller sparar på det, men bara som exempel. Konsekvenser av detta, jag menar det är ju på något sätt legitima ändamål, förhindra brott, förhindra allvarliga hot. Vad blir konsekvenserna för den personliga integriteten? I Tyskland så har man genomfört datalagringsdirektivet, och där har, om jag ska få siffran rätt, 52% svarat i en undersökning efter det här genomfördes att de ska undvika att kontakta läkare, psykolog eller beroendehjälplinje, för de är då oroade för att det kommer lagras någonstans. Och 11% har ändrat sin kommunikation i största allmänhet. Så det har ju då konsekvenser. Och hur ska man då se på det här med personlig integritet som är följd av de här nya förslagen eller de här förändringarna? Och det här är min tolkning av lagstiftarens syn på integritet. Det är svårt att liksom fastställa vad är lagstiftarens syn på integritet, för de är 349 stycken och de kan ju ha olika syn på det. Men när man läser lagstiftningen, när man läser de förarbetena som har föregått lagstiftningen, så är det den här bilden som kommer fram. Integritet handlar inte om att din datakommunikation och flöden ska vara i fred, att du får behålla det för dig själv och att det är fredat från staten. Utan integritet handlar om att staten ska använda din datakommunikation och flöden för rätt ändamål. Så, det var min presentation, så jag får tacka. Tack så mycket, Mark. Och då ska jag skicka upp Anders i publiken igen, för vi ska ta en snabb koll hur det går för Newsmill och PM. God morgon, PM. Hallå, jag trodde vi skulle få ställa frågor till Mark, men det får vi inte. Ja, det kan väl kanske... Jag ska inte mäcka med ditt schema. Men, nej, du kan hålla in det. Vi har precis... Ställ upp. Vi har precis publicerat Anna Karlsson. Som nu ligger högt upp på sajten. Ni kan ju gå in och titta om ni har tillgång till nät. Om sociala medier i skolan. Sen verkar det som om SVT-gänget fortfarande menar att de inte hinner. Och det är mycket bitter för. Och förklara för oss som inte hörde, vad var det som SVT skulle ha gjort? De skulle skrivit om... De verkar mena någonstans att allting som publiceras inom SVTs hägn ska vara fritt att fildela. Och det är ju ganska naturligt för en public service institution eller att tolka sitt uppdrag nu på det viset. Men det är en väldigt stor smäll, inte minst politiskt i Sverige, om SVT gör så. Så det är hyperintressant. Om det är någon annan som har synpunkter på det eller insikt i den problematiken, så är jag extremt intresserad av att ni ger det till känna. Jag hade ingen aning om att SVT hade de här planerna, men de verkar vara seriösa med det. Vänsterpartiet har tänkt exakt likadant om biblioteken, kan man säga. De säger här att om man som författare sätter sin bok i biblioteket, så bör den därmed vara fri att fildela. Och den debatten som då har blivit av, nämligen Anna som var på scenen här tidigare, vad är det hon har skrivit om? Hon har skrivit om sociala medier i skolan. Och det där tror jag att vi har ett kanske det största glappet mellan den, om vi får kalla den här digitala världen för den riktiga världen just nu i alla fall, och skolvärlden som alltså det finns en enorm eftersläpning mellan institutionen och elevernas vardag just i klassrummen. Så att det där tror jag är brännhet. Och du sa att den låg högt uppe, det betyder andra att... Andra plats är det. Och det betyder att många har gillat det, eller? På första plats så är det faktiskt chefen för det här Världskulturmuseet i Göteborg som nu säger att han har aldrig stoppat utställningen. Vad heter hon? Fotografen? Ja, Elisabeth Olsson. Elisabeth Olssons bilder. Så det var inte meningen, det är ett missförstånd. Så att det lät allt för intressant för att putta ner det.
Och där kommer Anna under. Tack så mycket PM, och tack för att vi har fått tappa in på ert arbete här under dagen.